Välkommen till måndagen den 1 juli. Tänk 1 juli. Nu är det bara 21 dagar kvar på min makalöst roliga, intressanta resa. Och jag har tänkt under juli ska jag ta mina så att säga favoriter. Många frågar vilken är den bästa visan, och det finns ju ingen bästa visa, men det är klart att jag har ju vissa favoriter. Och tänker jag plocka ut nu en par stycken Taube, en par Bellman, en par Ruben Nilsson och Ferlin och ha det som liksom grand finale under juli. Och tänker börja med Evert Taube, för Evert Taube, han har varit med mest i hela mitt musikaliska liv. Och den visa jag sjunger mest är förmodligen Frischew och Carmen Thita. Och Evert Taube, han var ju i Argentina när han var 20-25 års ålder och var till och med argentinsk medborgare. Och vad jag förstår så fria han till Carmen Thita i San Borombón, men fick nobben mycket beroende på kanske hennes pappa som tyckte att hon skulle gifta sig med en bonde som hade 20 000 kor, och det hade ju inte Evert. Men åren gick och han åkte hem, och så står han då i Nissa och är färdigutbildad konstnär. Han står där och målar. Och då kommer det fram en vacker kvinna och frågar så här: säg, minns ni mig ännu från Fritjof Andersson? Det var länge sedan vi fick en dans vi två. Jag är Carmen Thita ifrån San Borombón, där vi möttes 1932. En tangokväll på Pampas, en afton i april, jag ni stal en kyss och så fick ni en korg. Jag var grym, ni blev ledsen, men så gick det till, jag så får ni hem igen till Göteborg. Vackra Carmen Thita, ni min enda kärlek, kom ni till Nissa, jag flög från Paris just för att få träffa er här på något vis. Frian med miljoner, ack vad tog ni vägen? Var inte elak, det var bara ett skämt, och jag var bara 17 år. När ni red bort sista gången Andersson från San Borombón med hans morgon, blev jag förtvivlad, jag grät i 14 dagar för att inte ni var kvar. Pappa han sa, du tors lilla vän, han kommer igen, men det blir inte den. Mamma hon sa, ja det tar en liten tid, och så får jag rädda fri. Jag längtar till Pampas, jag längtar dit igen, kan det fita när jag ser och hör det här. Att rida dag och natt och få möta dig igen, du är den enda flicka som jag håller kär. Jag längtar ner till Pampas, till nätternas mystär och till markens stoff som var så ren och stark. Frischew, allt det du längtar, det bär jag med mig här. Mitt hjärta, Frischew, är din jungfruliga mark. Var du kuttrar ljuvligt, skoja inte med mig, det finns bara du i hela världen, och jag ska bli din fru. Vackra Carmen Thita, var du dansar härligt, och Frischew, du för mig i himlen in, där jag för evigt blåter mig. Stjärnor och palmer och Medelhavets brus, kring ett litet hus med få tända ljus, rött vin och druvor och blommor i ett krus, i litet ensamt hus. Nattbrisen kommer från bergen i Provence, spelar en kadans i ett träd någonstans. Flickan från Pampas har återfått sin vän, Frischew från Bohuslän. Det var Tango i Nissa av Evert Taube. Tack så mycket för idag. Välkommen tillbaka den 2 juli imorgon. Hej då.